En 45-årig flerbarnspappa häktades på fredagen misstänkt på sannolika skäl för att ha spionerat på Sverige för Rysslands räkning. Mannen är it-konsult och egenföretagare och har bland annat jobbat för Volvo. Han nekar till brott, men häktas alltså för olovlig underrättelseverksamhet. Den misstänkte mannen greps på en krog i centrala Stockholm under tisdagskvällen. Han satt då i möte med en rysk underrättelseofficer. Säpo misstänker att brottsligheten pågått åtminstone sedan 2017. På de här bilderna syns hur den misstänkte mannen förs in till häktningsförhandlingarna i Stockholms tingsrätt på fredag. I häktningsframställan som Expressen tagit del av skriver åklagaren Mats Ljungqvist att det finns risk för att den misstänkte undanröjer bevis eller på annat sätt försvårar utredningen. Det som är lite intressant här det är alltså första gången som det här brottet prövas. Tidigare har vi haft det finns ju spionerifall, det spioner som har dömts, det är företagsspioneri som, har, som också varit aktuellt i olika fall. Men på tyckte att det fanns en lucka i lagen här och därför ville man ha ett brott som heter då, olovlig underrättelseverksamhet mot Sverige. Och då är det då så att det ska vara ett hot mot Sveriges säkerhet den verksamhet som den misstänkte ska ha bedrivit. Och det anser man då att det, i det här fallet så, så, så ska det kunna vara aktuellt